Ibland blir det så att jag måste ligga i sängen i flera dygn i sträck. Det gör så fruktansvärt ont. Ungefär 5-7 dagar i veckan. Året runt, alltid. Jag mår illa, jag kallsvettas. Då klarar jag ingenting. Jag vill mycket hellre vara med mina barn till exempel. Speciellt om vi i familjen ska göra någonting roligt på en lördag. Och så kan vi inte åka iväg på det. Vi får stanna hemma. Det är klart att då känner jag mig jätteskyldig. Det finns inget botemedel. Utan det är förebyggande mediciner och anfallsmedicin man kan ta också. Jag har provat allihop. Ingen som har fungerat för mig. I framtiden hoppas jag på att det ska komma en mirakelmedicin som tar bort migränen. Det är jätteviktigt med forskningen. Och varje gåva gör ju skillnad.